möttes. Thomas Mitell, han var glad i lördags, för då lyckades Färjestad vinna hemma mot Modo. 2-1, och betydelsen av den segern resonerar Mitell kring. Ja, nej, men det var ju skönt för oss. Vi fokuserade mycket på laginsatsen och hjälpa varandra i alla situationer. Det tyckte jag laget gjorde fantastiskt bra. Max var bra i kassen. Vi hjälpte honom på ett bra sätt framför, och han hjälpte oss när vi behövde han. Så att, det var en skön seger, och tyckte i två perioder spelade vi bra. Riktigt bra. Och sen ja, kanske lite passivt i tredje med tanke på var vi kom ifrån. Så att, skön vinst och skönt att bara släppa ett mål. Vad förväntar du av kvällen här uppe då i Västernorrland? Ja, men Timrå är bra, måste jag säga. De har ett bra hemma-record här. Kommer ut med bra fart, bra forecheck. Så att, det blir nog en snabb match, skulle jag gissa. Oavsett om man vill det eller inte, så kommer det gå undan, tror jag. Så det gäller att vi värderar när vi ska spela med pucken och när vi behöver hålla det lite enklare. Det kommer ju vara en stor nyckel. Och sen hoppas väl kunna spela lite i deras zon också. Men som sagt, deras fart och deras forecheck är ju deras absolut största vapen.